Ja. Vad kan Tia göra? Åh, vad mörkt. Vad kan Tia göra? Kan du rulla? Visa mamma på filmen. Ja, vad gjorde du? Oj. Vad gjorde du? Hur gjorde du då? Hur gjorde du då? Det brukar ofta vara så att trycket är högt precis när man startar. Sen sjunker trycket. Men nu går vi till vardagsrummet. Hur var det man gjorde? Men det är också väldigt bra när man har direktverkande el att de har satsat på ett kompletterande värme. Så här finns det då en tändstenskanin. Ja. Men det sparar också. Och det sämpa. Men nu Tommy, nu tycker jag vi ska gå och titta på någonting som jag tror du kommer gilla. Här förstår ni. Här har vi redan det. Ja, här är mamma. Här är mamma. Hur var det för dig då? Är det viktigt med garage för dig? Ja, absolut. Åh, där var du på väg. Men ni har ju bilen också. Så jag har faktiskt inte tänkt att det ska stå mot Här. alls. Ja. Utan den ska stå Ska jag hjälpa dig lite? Nu. Så alldeles för sig själv och så får ni ändå in bilarna. Eller en bil ska jag säga. Ja, absolut. Det som var speciellt med det här huset är Nu! Nämen! Vilken duktig tjej! Och mamma Piccolo. Hej! Vad gjorde du? Åh! Pytteglad! Vilken duktig! Så här glad är jag. Ja. Den spontana känslan, det var Ja. fräscht. Di.